Fin butik. Jättefin butik. Kommer vi in här. Sjukt fina kläder. Kan jag mycket jeans. Kia prövar kläder. Sådär. Nej. Ja, Tilla. Världens lirare. Och så spelar... Vad är det för jävla musik de spelar? Här! Skoja! Jag sitter här liraren och spelar Miracle. Det är min favorit singer. Ja. Ah. Det är favorit singer för mig. Detta. You know? You can look. You know it's Michael? You know Michael? Yeah. This is my best singer. Aha. Spiritual lirare. Crazy Turkey.